Nej, och du har inte ens börjat, Lolo. Det här blir spännande att se hur det ska gå. Här kommer hon då, idol Lolo. Bra! Nej! Det är inga badsteg precis i den här banan. Så att här har vi ett team ytbärger från Falklandsmarinen som hjälper idolen upp på kanten. Mm. Upp kom hon till slut i alla fall och nu ska hon flyga över de här ringstaplarna. Det är första egentliga hindret faktiskt. En tripp... försöker spyr. Kommer hon ta sig igenom den här banan? Vad tror ni, killar? Nej. Och så blir hon väldigt, väldigt full i skratt här också. Jag tror att det är något som kittlar i dräkten där. Ja, hon säger, är simpon det här eller är går? Det är fan. Titta hon ju. Detta var skitsvart. Då så, kom igen nu Lolo. Ja, det där ser bättre ut. Kom igen, hon åker rakt. Det här är ju förnedrings-tv när den är som tydligast, kan man säga det, Hans? Ja, det tycker jag man kan säga, Felix. Vet du vad händer nu? Ja, nej, hon spottar också. Nej, fy fan. Pretty Woman. Jag kommer inte komma upp. Det här var ju, herregud. Jaha du Felix, det börjar dra ut på tiden det här. Jag tror vi får återkomma till Lolos vedermöde.